har precis fått tillbaka resultaten på de proverna vi gjort och tyvärr är det så att det är som vi trodde. Har du någon du vill kontakta? Mamma, pappa, syskon, vänner? Det skulle ju vara min syster i så fall. Min mamma dog för 3 år sedan och min pappa vet inte om det. Can hear me. I remember it clear.